Ja, vi ska prata om satser. Och det här är någonting som jag tror att de flesta förstår. Men jag har fått frågor om satser tidigare. Och det är viktigt att man förstår vad en sats är. Så, vi ska prata om det. En sats är ju oftast bara en mening. Och en mening, stor bokstav, punkt, då har vi en mening. Och finns det bara ett verb i meningen, då är det en sats. Men när jag pratar om verb så måste det vara ett finit verb. Och då tänker ni, vad är ett finit verb? Ja, det är presens, preteritum eller imperativ. Så, om vi tar exemplet, jag dricker kaffe. Dricker, det är presens. Så, här har vi ett finit verb. Men vi har också subjekt. Så en sats har subjekt och verb. Inte alltid subjekt. Men oftast subjekt. Men alltid verb. Och det är finit verb. Så, dricker är presens. Så vi har ett finit verb. Om vi byter till preteritum, drack, jag drack kaffe. Så det är också finit verb. Och till exempel här, jag vill dricka kaffe. Vi har två verb. Men det är bara ett verb som är finit. Och det är vill. Vill. Det är hjälpverb, men det är presens. Jag vill dricka kaffe. Den kan också vara preteritum. Jag ville dricka kaffe. Men det är finit verb. Och det kan ju vara imperativ. Drick kaffe. Eller till och med bara drick. Därför att imperativ behöver inget subjekt. Så, när vi har imperativ, då kan ett verb vara en sats eller en mening. Men det är lite speciellt. Så, en sats har ett finit verb. Så är det. Så till exempel här, jag tycker om att spela fotboll. Tycker, det är finit verb, det är presens. Men vi har ju till verb, att spela. Men det är inte ett finit verb. Spela, det är infinitiv. Så det här är inte en sats. Utan här har vi finit verb. Och det är ju, ja, här kommer ju punkten. Och då är satsen slut. Eftersom det finns bara ett verb. Så, en sats. Den, finns det bara ett finit verb. Ja, då är satsen en mening. Och då är det stor bokstav. Punkt. Men en mening kan ha flera satser. Till exempel, jag dricker kaffe och min fru dricker te. Då har vi, ja, dricker och dricker. Vilket verb det är inte viktigt.
om det äter, sover, pratar, det är inte viktigt. Det viktiga är presens, preteritum eller imperativ. Då är det ett finitverb. Mm. Så, två verb och det är två finita verb. Då har vi två satser och vi delar satserna med och eller någon annan konjunktion. Och, men, eller, så, för. Så, konjunktioner kopplar ihop flera satser. Så har man två satser i samma mening, de kopplar vi ihop med konjunktioner. Mm. Och ja, det finns ett annat sätt också att sätta ihop flera satser. Om vi till exempel gör så här. Jag dricker kaffe, min fru dricker te och barnen dricker cola. Mm. Då, så vi har jag dricker kaffe, min fru dricker te, barnen dricker cola. Så vi har tre satser. Och det är tre satser som handlar om samma sak. Då kan vi dela satserna med ett komma. Ett komma. Mm. Så, ursäkta, jag dricker kaffe, komma. Min fru dricker te och barnen dricker cola. Så kan man göra när man delar satserna. Mm. Men vi har ju förstås två sorters satser. Huvudsats och bisats. Så till exempel, jag dricker kaffe när jag har ätit lunch. Och då har vi en huvudsats och vi har en bisats. Men båda satserna har finit verb. Så dricker är presens, har är presens. Men när vi har en bisats, då delar vi satsen med en bisatsinledare. Så den här hör till bisatsen. Den berättar vilken information bisatsen ger. Och när, ja det är ju tid. Och som vi ser, huvudsatser kan vara en egen mening. Det är det speciella med huvudsatser. Så till exempel, jag dricker kaffe. Det är en egen mening och det är en huvudsats. Bisatsen ger information till huvudsatsen. Det är bisatsens jobb att ge extra information. Till exempel om tid, när jag har ätit lunch. Och vi kan ha flera bisatser. Jag dricker kaffe när jag har ätit lunch. Om jag har tid. Och vi har ett till verb här. Har. Så vi har tre satser. Huvudsats, bisats, bisats. Jag dricker kaffe när jag har ätit lunch. Om jag har tid. Så, att använda flera bisatser till en huvudsats. Det är inga problem. Det kan man göra. Man måste bara tänka att meningen inte ska bli för lång. För då kan det vara svårt att förstå hela meningen. Så att inte för långa meningar. Men man kan ha flera satser. Inga problem. Och det här satsdelarna kommer in. Satsdelar. Och när vi pratar om
subjekt och verb. Så till exempel jag, det är ett subjekt. Dricker, det är ett verb. Kaffe, det är ett objekt. Så, satsdelarna. Och nu, jag brukar använda färger. Blå är subjekt. Röd är verb. Grön, objekt. Orange, adverbial. Så, en sats. Och när vi pratar om satsdelarna, då tittar vi på en sats och vilka delar den har. Och då tittar vi ju på, ja, måste finnas verb, subjekt, oftast, kanske objekt, kanske adverbial. Och sen, då tittar vi på nästa sats. Finns det verb? Ja, det finns verb. Har vi? Ja, vi har till och med två verb. Verb 1, verb 2. Vi har subjekt och här har vi, ja, objekt. Så, varje sats. I varje sats kan vi titta på satsdelarna, subjekt och verb. Men vi kan inte titta på hela meningen och tänka, ja, subjekt, verb, och vad blir det här? Adverbial? Nej, det är en ny sats. En ny sats, då måste vi igen titta på var finns verbet, var finns subjektet. Satsdelarnas uppgift, det är, ja, det är att alla satser har rätt delar. Att det måste finnas ett verb, en aktivitet. Det måste finnas någon eller något som gör verbet. Subjektet alltså. Ja, och vad gör de? Ja, vad gör de mot? Ja, då har vi objektet. Men det tittar vi på i en sats. Så, flera satser. Ja, då måste vi titta. Subjekt, verb, objekt, adverbial. Och sen nästa sats. Ja, subjekt, verb, objekt och så vidare. Mm. Så. Förstår ni vad satser är? För det är viktigt att förstå. Och förstår man hur satser fungerar, ja, då blir också satsdelarna, subjekt, verb, objekt, då blir det också enklare, för man kan förstå att, ja, här har vi en sats och de har sina delar, subjekt, verb, objekt, och sen har vi nästa sats och bisatsinledarna, ja, vad betyder de? Det måste vi förstå, därför att det berättar vilken information bisatsen ger. Så det är många ursäkta. Det är många saker man måste förstå när man pratar om satser. Och det här gäller ju varje gång man pratar eller skriver. Då använder vi satser. Så att det är viktigt. Så, jag tackar för mig. Vi ses.